Not ich, it's yahg. Inte ih, det är jag. This word means house. Det här ordet betyder hus. Remember tack, for thanks. Kom ihåg tack, för tack. It's n, not ett, here. Det är en, inte ett, här. The stress is on the first syllable. Betoningen ligger på första stavelsen. Try ja, for yes. Försök ja, för ja. It's och, not o. Det är o, inte o. Think n or ett, often. Tänk en eller ett, ofta. Say helt, for completely. Säg helt, för helt. This sj sound is tricky. Det här sj-ljudet är klurigt. Not me, it's mig. Inte mi, det är mig. The word ar means is. Ordet är, betyder är. Use med, for with. Använd med, för med. It's inte, for not. Det är inte, för inte. This k sounds soft. Det här k-ljudet är mjukt. Think in, for a. Tänk en, för en. Not de, it's dem. Inte det, det är dem. The g is often silent. Get är ofta tyst. This sj sound, like sh. Det här sj-ljudet, som sh. Try nay, for no. Försök nej, för nej. It's ett, for one. Det är ett, för ett. This I sounds like ee. Det här i-ljudet låter som ee. Use av, for of. Använd av, för av. This n word is common. Det här n-ordet är vanligt. The sound is open. A-ljudet är öppet. Say six, for we. Säg vi, för vi. It's och, not okay. Det är inte okej. This ett word is vital. Det här ett-ordet är viktigt. Remember the a sound. Kom ihåg å-ljudet. Not I, it's I. Inte i, det är i. This u sound is short. Det här u-ljudet är kort. Try ar, for is. Försök är, för er. It's och, meaning and. Det är som betyder. This j sounds like y. Det här j-ljudet låter som i. Use for. Använd för. Not mig, it's mig. Inte mig, det är mig. This a sound is key. Det här är-ljudet är viktigt. Not ich, it's yahg. Inte ich, det är jag. This word means house. Det här ordet betyder hus. Remember tack, for thanks. Kom ihåg tack, för tack. It's n, not ett, here. Det är en, inte ett, här. The stress is on the first syllable. Betoningen ligger på första stavelsen. Try ja, for yes. Försök ja, för ja. It's och, not o. Det är inte o. Think n or ett, often. Tänk en eller ett, ofta. Say helt, for completely. Säg helt, för helt. This sj sound is tricky. Det här sj-ljudet är klurigt. Not me, it's mig. Inte mi, det är mig. The word ar means is. Ordet är, betyder är. Use med, for with. Använd med, för med. It's inte, for not. Det är inte, för inte.
This K sounds soft. Det här K-ljudet är mjukt. Think in, for a. Tänk en, för en. Not de, it's dem. Inte det är dem. The G is often silent. Get är ofta tyst. This SJ sound, like SH. Det här SJ-ljudet, som SH. Try nay, for no. Försök nej, för nej. It's ETT, for one. Det är ett, för ett. This I sounds like EE. Det här i-ljudet låter som EE. Use AV, for of. Använd av, för av.